Jag tittar på dig. Du tittar på mig. Okej. Okay. Rullar vi? Mm. Jag tittar inte i kameran alltså. Nej. Mm. Vilken är din största passion i livet och varför då? Jag har flera passioner i livet, men det är klart att bland den största jag har, det är ju bröd. Och bakning. Och lite kakor. Och mat. Och dessert. Och ja, allt som har med mat att göra, som kopplar till andra människor. Hur lever du med din passion idag? Jag lever. Jag har ingen jobb egentligen. Jag lever mitt liv. Vissa tycker att jag jobbar jättemycket, men jag jobbar inte, jag lever. Det är mitt liv. Så i mitt liv det är väldigt mycket bröd och kakor och bagverk och dessert och resor och undervisning. Och det är så jag lever upp min passion, genom att inte hålla det för mig själv. Jag försöker dela med och försöka smitta andra. Låt oss säga att jag har en så otroligt dålig dag. En jättedålig dag och jag kommer hem. Vad är ditt bästa tips till mig? Säg att du har en jättedålig dag, då kommer du göra en jättebra deg. Det är det bästa som finns. Stoppa allt i degen. Den här degen är som en svamp. Den kommer att absorbera all ilska. All din arg hamnar där inne. Sen kan man ju knåda och stoppa allt i den. Sen efter, det bara jäsa den och bränna det hela 250 grader i en timme. Det är jättebra. Om man skulle göra en jättekort summering av ditt liv. Hur det kom sig att du har jobbat med, men från att du växte upp i en bagarfamilj och att det var lågstatusyrke och lite det här, till där du befinner dig idag. Om man ska vi göra ett sånt försök. Mm. Hur började din resa till brödet? Bröd, det är inte en resa till brödet, det är en resa i mig själv. Men brödet är jag. Jag har försökt förstå vem jag är, vad jag vill göra med mitt liv. Och hittat ett kanal och ett form, någon slags sätt att uttrycka mig, berätta saker. Jag är bra att berätta saker genom mitt bröd. Och sen, det räcker inte, för många inte tittar och ser riktigt. Då har jag också lärt mig att försöka prata och försöka fånga uppmärksamhet. Titta här, här är fantastiskt. Va? Det här är ett bröd, men precis i där händer det. Och det är det som det blir lite speciellt, men att fråga vem som är som känner mig, men att börja de försöker undvika att prata om bröd och mat, för de vet annars att det är fast i 2 timmar. Varför är det så viktigt att kunna svara på frågan varför? För att jag tror inte att man kan göra saker utan att veta varför man gör dem. Det finns ingen människa på jorden jag litar så mycket, så att jag skulle ta ett svar som därför, att det skulle räcka för mig. Jag litar på andra grejer, för andra processer. Jag litar på naturliga processer som har tagit miljoner med år att skaffas och finfördelas och hitta. De litar jag på. Men de pratar inte för sig själva. Man måste ju förstå dem. För att förstå dem måste man ha högre kunskap. Om du kortfattar, eller så här, hur skulle du beskriva din relation till bröd? Brödet är jag. Jag är brödet. Det är ju en fusion där jag är misslyckad, brödet är misslyckat, brödet är fint, jag är fin, jag är glad, brödet är glad. Det är lite sådana, bröd är en representation av mig själv. Och när jag har en bra bakdag och allt blir som jag vill och lite bättre, då blir det jättelätt att ta sig igenom dagen. Andra dagar när allt blir inte så bra, då känner jag mig väldigt låg och deppig. Men det är bara att hoppa på sadeln igen och köra. Det är det som är fantastiskt, att varje dag kan man göra om och om och om och starta om från början. Varje dag är en ny dag och då blandar man igen mjöl, vatten och salt. Som en skiddag är det ju snabbt glömt. En bra dag kommer man gå hela sitt liv. Hur är det att jobba tillsammans med For Good? Det är väldigt spännande, för man möter andra människor som också har passion. Som kanske inte passion för just det jag brinner för, men det är underbart att se att passion är bensin som kan ju få andra att kanske extrahera det bästa från andra människor. Och det är fantastiskt, man har haft skitkul med de dagarna med att få lyssna på alla andra och bli så inspirerad. Bra. Tack så mycket! Tack! Tusen tack!